Då är vi igång. V86-7, DD1, V44 och V33. 12 hästar bakom bilen på väg till distans 1640 meter. Då ska vi strax avrunda här på Bergsåker då. V86 avdelning 7 med cirka 100 meter kvar till start. Bilen sticker ifrån fältet inifrån ett Orlando Triss, försöker att hålla ut två Global Millionaire. Allra snabbast sex Cosmo Light som flyger till tät, öppnar dessutom upp en rätt så stor lucka till fältet. Där anför två Global Millionaire före ett Orlando Triss då. Diskvalificerad häst nummer 3, Star of Kickback med Per Linderup. Första 5.08,4. Det var en urblåsning. Det är varvet kvar nu för 6 Cosmo Light. Sen 2 Global Millionaire. 1 Orlando Triss. Först utvändigt 9 Kalle Larej. Som bakom sig har 4 Tyson B. Sen 5 Duke of Meras. Stor ledning fortfarande för 6 Cosmo Light och det är fortfarande Global Millionaire som anför fältet där bakom, fast bakom den är ett Orlando Triss. 1000 meter då, intressant såklart, 12,1. Nu får de börja jaga lite grann här. 9 Kalle Larej, bakom den är 12 Hot Pride som har kommit bra på det från ett dåligt läge. Ute i tredje spår 4 Tyson B. Bakom den är 5 Duke of Meras, 7 Survival Kit. Men det är fortfarande stor ledning för 6 Cosmo Light. Nu börjar de att knappa in här bakom. 2 Global Millionaire, 1 Orlando Triss, 9 Kalle Larej. Försöker långt ut 5 Duke of Meras. 6 Cosmo Light, 2 Global Millionaire. Mitt i banan kommer också ett Orlando Triss och det kommer att bli Henrik Svensson, ett Orlando Triss. Ja, då blev det innerspårets ett Orlando Triss då. Marcus Bildströms träning som Henrik Svensson körde ett perfekt lopp med, får man väl säga. Vilket tempo det har varit i loppen och även så i det här loppet. Ja, säger stort grattis Henrik. Ja, tack. Hörru du, jag tackade under loppet då. Det var ju bra tempo, så hade du ju några som var någon längd bakom nu. Men du låg kvar på innen. Ja, det gjorde jag. Och ja, vi hoppas lite grann på turen där. Och det var ju... Jag misstänkte att Kalle Larej kanske skulle tröttna och gå utvändigt och att luckan skulle komma. Men det var precis i sista stund vi fick fritt och ja, han avgjorde säkert tycker jag. Höll han säkert också? Ja, han spurtade jättebra och svarade hästen som kom ut i banan där på ett väldigt bra sätt. Så det var imponerande tycker jag. Kul kväll och Laskavier och visa sig som man brukar ska vara. Ja, äntligen fick han springa på en fast och fin bana och fick visa att han kan trava fint. Grattis! Tack!